Vad ska vi ta? Bergen ricker i vik och vass och solen går ner och sjön och stads. Ja, då är det vår. Sök upp där nere. Nu kommer den. Sjön hoppade alla lej. Nej, det blir värre så. Vad ska vi ta med då? Det blir värre så. Ingvar. One more.